står med ett par Jabra Elite 7510 Active och de är ju, ja, det är ju en vidareutveckling av 6510 och just den här Active-versionen är ju lite bättre på ja, att hantera ja, svett och allmän fukt när du tränar. Men utöver det så är det i princip samma hörlurar som 7510, bara att de har en liten annan finish och lite mer svettåliga, och de är ju riktigt härliga, och även fodraligt är härligt, vilket är på 7510 också. De här kommer börja säljas i mars-april någonting, och priset ligger på runt 200 euro, vilket är 2000 kronor, och ja, man ser verkligen fram emot att träna i, och det, ja, det är kul.